Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det superbra. Vet ni vad, mina kära vänner och lyssnare och allt? Hon är tillbaks! Carla is back! Hej Carla! Är det Hej bra? José, ja det är jättebra, Så tack. som man har saknat. Tack detsamma. Den där välkomnande hade du inte förväntat dig. Nej, absolut inte. Nej, hörru. Hur har du haft under påsk då? Jo, det har varit lugnt. Bra påsk faktiskt. Härligt. Har ni varit hemma, gjort något speciellt? Nej, vi firar äldsta sonen som fyllde 19 och sen har vi varit hos svärmor och mys på. Okej. Vad härligt. Igår blev vi av med barnen så i morse. Vart du med barn? Nej, vi blev av med Jaha, barn. ni vart av med ungarna? Ja, de fick stanna hos svärmor så att Oh. i morse så försov vi och så var det hände inte ofta. Oj. Då så här vakna bara shit, klockan är mycket, jag måste dra. Åh fan. Han inte käka frukost eller någonting. Så här. Det är han att käka något annat. Hörru, vad tyckte du om våra nya kepor? Ja, de är jättesnygga faktiskt. Ja, faktiskt. Vi klär i dem. Ja, ett litet test tänkte jag. Jag ska Ja. beställa lite t-shirtar och lite annat sånt där också. Så jag tänkte, man kan ju tro att man har vunnit på Lotto. Ja. Man kan ju önska. Nej, men jag tänkte det kan ju vara bra för sommaren med keps och sånt där. Mm. Det var lite sent nu att ha mössa. Mm. Spelar du ens Lotto? Nej. Hur fan ska du vinna då? Jag är med Postkodmiljonär. Men du bara skit, du är Jag ingen har som faktiskt vinner. vunnit en gång. En gång. Ja, Hur mycket? 100 kronor? 100 000. På Ja. riktigt. Ja, men det är bra. Så att det var ju när yngsta grabben föddes. Okej. En gång, så man brukar säga att han kom med tur Ja. i oturen. Så Ja. att det var ju... Det beror på hur man tolkar det. Jo, nej, jag vann ju första gången 85-90 där kring. Mm. Och så sen 5 000 och så 5 000. Så att, men det har man ju som betalar tillbaks. För jag har ju varit med på Sportslotteriet som den startade. Ja, då Faktiskt. är det dina egna pengar du får tillbaks. Ja, men då kändes det inte som det. Nej, det förstår jag. Så att det var ju riktigt gött. För barnvagn och sånt där var ju dyrt. Mm. Så att jag la lite på det. Investerade i tv, stereo, du vet sån här. Onödiga saker. Nej. Jag köpte ju fan första plasma-tvn. Onödigt. Som var 50 tum. Vad har du för nytta av det? Jag kunde spela. Jävlar vad gubbarna fick mina ut. Ja, det. Nej, men det var ju väl investerade typ tv, alltså grejer hemma och sånt där. Och så till barnet. Jäveln höll jag på att säga. Allt som ökar värdet. Ja. Och så la jag undan lite och så där. Så att, det var välkommet. Mm. För man blir ju inte rik på att få barn. Nej, så är det. Det borde du veta. Förresten, vi spelar ju in videopodd Jajamensan. och vanlig podd. Ja. Så att det ska bli superkul. Det ligger faktiskt ute ett testavsnitt som jag gjorde igår. Mm. Du såg ju lite grann, vad tyckte du? Jo, det var bra. Jag har faktiskt snyggat till mig idag. Du såg lite trött ut. Ja, men jag såg vi faktiskt. Där sa du någonting. Senaste 2,5 veckor. Så kanske varannan natt. Varför det? Jag vet inte. Ja. Du börjar bli gammal. Som i natt. Mm. Igår. Jag vaknade vid 11. Nej, 10. Gick jag upp. Jag var vaken redan innan, men jag gick upp vid 10. Då har jag typ sovit 3 timmar. Ja, men det är gubbvarning. Ja, men jag har ju lite, du vet, jag har varit lite dåligt senaste 2,5 månader. Mm. Jag var ju till läkaren här för en vecka sedan tror jag. 1,5.
För så fort jag äter eller blir stressad och dricker och typ sånt där, alltså dricker kaffe och typ sånt där, då kräks jag. Okej. Så att jag har fått sluta med Metformin. För de tänkte att det kunde vara det. Sen var det så att jag har bara insulinet nu. Och så mina vanliga mediciner. Men så att jag ska faktiskt imorgon och lämna prover. De vill ha massa olika. Urin, blodtryck, allt möjligt. Sen har jag fått några knölar vid höften eller vid ljumskarna här. Så att, och de gör ont. Och så har de vuxit. Så läkaren tyckte att vi tar det säkra för det osäkra. Ja. Så han skickade mig på ultraljud och jag har fått faktiskt dit ganska snabbt. Den 14 ska jag dit. Sen ska jag göra en gastroskopi. För han misstänker att jag har brosk i munhalsen, tror jag att han sa. Något sånt där. Magmunnen. Och att det kan vara det. Och det är på grund av min operation. Jo, men det är ju det. Så att, ja, vi får ju se. Och det gör att jag mår dåligt. Jag äter dåligt. Jag äter typ en gång om dagen. Om jag kommer ihåg att äta. Och det kommer ihåg. Det är för att jag undviker det lite grann. För jag vill inte spy. Jag blir helt sänkt. Alltså och det är inte att jag kräks en gång. Eller 2. Utan det är närmare typ över 5, 6, 7, 8 gånger. Efter varandra. Och du vet, dagen efter. Alltså jag är helt slut. Så att jag har ställt in ganska mycket av det möten och sånt där. För att jag har som inte känt ork när jag blir stressad, går och sånt där. Då börjar jag må illa. Så att det är inte så kul faktiskt. Det känns inte. Vi dagarna lagade jag mat. Vi käkade, såg på serie. Och så sitter jag och så får jag bara. Och jag känner att jag mår illa. Att jag börjar må illa och att jag ska kräkas. Men det blir inte. Och så bara helt plötsligt, pang, slår det till. Och då är det bara springa på toan. Och då står man där, så det låter som att man föder barn typ. Nej men allvarligt, det värsta jag vet är att kräkas. Ja. Det är hemskt. Faktiskt. Förut kräkte man snås. För att man var ute och festa och sånt där kanske någon gång. Och då var det en annan, då tänkte man inte på det lika. Men när man mår dåligt på så sätt, då är det, och då blir det att jag sover dåligt. Man tänker ganska mycket. Knölarna där gör ju mig lite sådär. Jo, speciellt med tanke på det du redan har haft. Jo, och med den cancersorten jag har haft faktiskt, man blir tydligen aldrig friskförklarad, fick jag förklara för mig. Utan man blir symptomfri. Okej. För att det är så att det kan komma tillbaks. Det är väldigt många som får det tillbaka av vissa, han sa att vissa klarar 5 år efter operationen, 10 och sen är det köpa en prenumeration på Fonus. Nej men det är typ så pass tydligt. Och det är ju ganska allvarligt, för om du tänker det är 1 på 10 000 som får det. Och det enda du får det är på grund av asbest. Och det som är så fint nu fick jag höra också, det är att jag ska skicka in mina papper på nytt för att de ska ta upp mitt fall. Men tydligen så måste läkaren remittera mig till något institut i Umeå där de är specialister och utreder myndigheter och arbetsplatser och sånt där, så att de vet, och deras ord väger väldigt tungt. Och asbest har de har tagit bort preskriberingstiden. För grejen är så här att du kan ha jobbat någonstans och det kommer efter 10, 15, 20 år. Och säger vi att du har fått det för 10 år sedan, eller fast det inte utvecklas så i kroppen och
slagit ut och det har gått 12 år och de upptäcker det, ja, då får du ju ingenting. Mm. Så att de har tagit bort det tydligen. Men Så det är ju bra. det är ju bra. Så det blir AFA, det blir lite av varje och så får de ju räkna på inkomst, förlorad alltså vad jag skulle ha tjänat om jag hade jobbat. Din sista årsinkomst. Och så räknar de på det och så då är det ju typ pension, livränta, sved och verk och massa sånt där. Och alla kring sjukdomar också räknar. Så att går det igenom så hoppas jag, då syns vi. Då köper jag en öl någonstans och gömmer mig. Nej, jag skojar, nej. Men det är ju välbehövligt för att kan man inte jobba så som det är för mig utan att man är sjukskriven och jag gör de här grejerna med knägård och det är ju för att ha någonting att göra. Det är inte så att jag tjänar pengar på det. Ja visst, jag får arvode för 2 möten i månaden. Det är ett som inte är speciellt mycket. 1200-1800 kronor. Det blir du inte rik på när du är sjukskriven. Nej, absolut inte. Och jag var lite förvånad när jag skulle hämta ut medicin. De har ju höjt det här till 3,9. Vilket då? Högkostnadsskyddet. Jaha. 3900. Men den börjar räknas när du har kommit upp i 2000 spänn. Okej. Och då är det längre mellan nivåerna. Förut var det, då kommer man upp ganska fort. Nu kommer det ta längre tid. För om det är 2000 först, det räknas inte. Okej. Det är ju hemskt. Alltså, jag tänker på folk som, alltså pensionärer och folk som är sjuka allmänt sådana här, de som har det riktigt jobbigt ekonomiskt och sånt där. Och sen det gäller ju barnfamiljer också. För barn är ju sjuka ofta och mediciner kostar. Ja, fast inte för barn. Nej, men när du har blivit en viss ålder eller vad det är. Är det 18? Nej. 15 tror jag. Nej, 17 tror jag. 17? Ja, men det beror på vad det är för sjukdom eller diagnos eller för då är det ju längre men det är ju som grabben, äldsta, han är ju astmatiker. Och sånt där och Brykanyl och sånt, det är jäkligt dyrt att hämta ut för. Jo. Och sånt där, och han har haft astma sedan han föddes. Och han var allergisk mot tomat, ägg. Man kunde inte gå förbi med ungjäveln förbi ägghyllan utan att han var knallröd och slutade andas typ. Han var ju livrädd varje gång innan man visste vad det var. Okej. Och innan man fick Nutramigen, alltså speciell mjölken eller pulvermjölken som är välling eller vad man nu ska kalla det för. Då kostade en burk 120 spänn varje gång. Och vet du hur länge det räckte? 3 dagar. Ja. Sen när han var utredd och fick det på recept hos läkaren, då kostade en platta med 8 burkar 140 kronor. Jo, jag vet min näst äldsta hade också den där. Så det är ju svindyrt. Jo, men som sagt, barn får ju. Jo, men inte om de inte har fått det på recept eller blivit fått utredning att de har det. Utan de sa innan utredningen kan ni köpa det här. Men vi kan inte skriva ut recept på grund av att det är ju nu 2002. På grund av att han inte har diagnosen på det. Eller vad man ska säga. Så att det var ganska dyrt. Alltså tänk dig 120 spänn per burk. Varannan var tredje dag. Fick du köpa en burk. Så det är 2-3 burkar i veckan. Jo, som sagt, jag vet min näst äldsta hade samma. Så att det är ju hemskt. Men du, nog pratat om mig. Jag är inte så noga. Jag tänkte mest på dig. Hur mår du? Jo, jag mår bra. Du ser ju mig. Ja, jag ser dig. Du har ju varit borta då. Ja, jag har varit borta ett tag. Men du hade mycket på jobbet. Jo, alltså det blev lite väl mycket. Lite mycket, ja.
Ja, jag hade tagit på mig lite för mycket. För du har väldigt svårt att tacka nej. Ja, Och säga nej till ja, saker. precis. Till alla. Ja. Det är därför jag har 5 barn. Ja. Någonting måste du roa dig med. Nej, jag menar att jag har svårt att säga nej därför jag har 5 barn. Ja, Men jag kan ju inte säga, jag kan inte säga nej. Ja, nej men det är ju inte kul när det blir så, därför tar man inte hand om sig eller får hjälp så kan det bli att det blir jobbigare, att det tar längre tid att komma tillbaks, återhämta sig. Ja, alltså jag blev ju skickad via jobbet till Vårdsmyndigheten. Företagshälsan heter det. Ja, företagshälsan. Företagshälsan. För att träffa en terapeut och för att jag hade svårt att släppa på jobbet. Alltså jag blev ju stressad att jag inte hann färdigt med vissa saker. Men du sa ju det. Så, ja. Så min chef, han tog beslutet av att begära att jag skulle få komma dit och prata med någon. Och det är ju skitbra det. Så när jag väl var där och började prata med han så jag kom fram till att det är inte bara på jobbet utan det är väl fritiden. Ja. Så jag har ju stängt av allting. Jag har ju stängt av sociala medier. Jag har typ, sluta vara intresserad, men sluta engagera mig på att höra av mig till folk. Utan det är som så här, vill någon veta hur jag mår eller vad som händer, då får de höra av sig helt enkelt. Ja. Men det är ju super bra att det var så. Ja. Så att nu vart det nog knäppen här med iPaden. Den börjar bearbeta inspelningen mitt i allt. Ja, så vad heter det? Så jag har ju som sagt, jag har ju brytit det mesta. Ja. Jag har sagt nej till all typ av umgänge utan jag som engagerar mig att återhämta mig och vila. Alltså, helgen när jag är ledig från jobbet då har det bara varit liksom vila. Ja, men det är bra, det behövs. Och även hemma har jag taggat ner. Alltså Inga 100 tomtar och... Nej, inte bara det, utan jag har som börjat tänka om liksom det här att orkar jag inte städa så städar jag inte. Men fan bryr sig. Tidigare har jag varit så här, jag måste göra det. Alltså det kryper i kroppen, jag måste städa. Och min man har alltid sagt, men Karl, det är ingen som bryr sig. Jag bryr mig inte. Men fan bryr sig? Ja, jag gör det. Men varför? Ja. Och då har jag fått det insikt att jag behöver inte bry mig. Men du vet, det där känner jag igen lite grann att man vill hålla undan, man vill hålla städat fint. Som nu, jag blir jättestressad för att jag har lagt en massa grejer på bänken. Och jag sitter och sneglar på dem till och från. För egentligen så ska det inte ligga så där, det ska ligga på sin plats. Och det är ju som i vardagsrummet. Du såg ju vilket kaos det var. Äldsta grabben har ju varit hit och hjälpt mig med elsparkcykeln och byta däck. Ja. Och jag säger så här, förbannat. Jag beställde helt nya däck. De passar inte. Fast jag följde från hemsidan till sparkcykeln. Storleken. Så ta storlek större än vad de ska vara. Ja, precis. När det är dubbfria, eller på att säga. När det är punkteringsfria. Solida däck. Så att det... Men tur att det följde med en extra slang, men det var ett helvete byta. Ja, du såg ju hur du på kämpa. Jo, det brukar vara det. Ja. Så att, nej men hur känner du nu då? Ja, alltså jag kämpar fortfarande med att tänka på mig själv först och främst. Och liksom... Men du kunde inte hålla dig bort. nej, och det är just det också. Alltså jag jobbar ju till 4, men det är ju ofta så här, folk frågar, kan du göra det här, kan du hjälpa mig med det? Jo. Ibland är jag hemma typ först 21, 22. Ja. Och det är bara för att jag inte kan säga nej. Och det har jag ju slutat med. Ja. Nu var det så här, okej, jag ska boka det här, det är enkom det här, ingenting annat, jag gör ingenting med. Nej. Och det var ju bra, det sa jag ju till dig. Så jag bara, det är ingen fara. Det viktigaste är att du mår bra, att du tar hand om dig, lyssna på kroppen, lyssna på knoppen.
Och för podden finns kvar. Du vet ju att du alltid är välkommen. Tack så mycket. Alltid. Det är Ja. så kul att podda med dig. Ja, det är kul att vara här också. Ja. Man har ju saknat det. Jag har ju suttit hemma. Men det blir som en slags terapi också. Ja, Alltså, lite grann. förstår du vad Ja. jag menar? Ja. Det är liksom att man släpper allt annat och så tänker man bara på det här. Just den 1,5 stunden. timmen, vad det nu är, och bara koppla och skrattar och skämtar, för vi har jäkligt kul. Jo. Nej, och det är det man har saknat lite. Så att, Ja. nej, det känns kul att vara tillbaka. Ja, så att det är ju jättekul och jag är jätteglad först och främst att du mår bra. Tack så mycket. Eller bättre i alla fall. Och Ja. som jag sa, baby steps. Ja. Sakta men säkert. Och vi har ju skrivit till varandra och sånt. Det är ju inte så att du har bara försvunnit. Nej, som sagt, jag har ju, många har ju frågat just det här med sociala medier. Ja, varför har du stängt av? Vad händer? Nej, alltså jag behöver inte det. Jag känner att det bara stressar upp mig. För att jag är en person som inte kan släppa. Och då är det som så här, säger att någon annan mår dåligt, då tar jag det på mig. Och då blir det som så här, och har inte jag det, ja men då behöver inte jag tänka på det. Då behöver inte jag, då kan jag tänka på mig själv. Ja, och det är alltså, det här med sociala medier faktiskt, vi har ju pratat om det ganska mycket till och från. Det är en jävla ond cirkel. Alltså, och det är en energitjuv, alltså fast man inte tror det, så är det jättestor energitjuv. Ja, och det är alltså, egentligen man får inte ut så mycket av det. Nej, jag kan ju säga att det är väl nästan 3 månader sedan jag stängt ner allting. Och jag kan ju säga att jag har inte, nej, och jag har inte mått bättre alltså sen jag stängde ner det. För att det är som sagt, den tiden man förlorar på det kan man sätta på något helt annat, mer väsentligt. Ja, absolut. Och det är ju viktigt alltså att lyssna på signalerna som kroppen ger dig. Och sociala medier finns kvar, allt annat finns kvar. Huvudsaken är att man själv mår bra. Jo. Och för det kan ju bli värre i sådana situationer. Alltså du kan ju gå in i väggen riktigt ordentligt och det kommer depression och allt annat, och man tänker på allt annat runt omkring också, och det blir ju ännu värre. Jo, eftersom jag har det alltså sen alltid, alltså det här med depressioner, så var det som ändå så här, men okej, att vara väldigt drastisk med att nu kapar jag allting som är oväsentligt och liksom dra ner nu medan det går. För att som sagt, nu har jag som helt börjat tänka om. Han fick mig att liksom få en annan tankesätt. Ja, verkligen. Verkligen, det var som så här, jag behöver inte städa om jag inte vill. Jag har rätt att vila om jag vill och är trött. Jag behöver inte tvätta. Jag behöver inte laga mat. Jag på senaste så kom jag hem och bara, alltså jag orkar inte. Alltså jag är skittrött efter jag orkar inte. Sätter i bilen och får käka pizza. Jag orkar inte. Nej, men alltså, och det är ju det som är viktigt, att du har verkligen tagit tag i det. För jag var lite orolig där, för jag vet hur du är. Ja. Men jag kan säga så här. Jag uppskattade väldigt mycket att du skrev till mig. Och så sa du precis som det var. Ja, vi pratade ju också på telefon om det. Och jag har inte velat höra av mig för mycket, för att inte liksom, men mest bara, hur mår du? Hur är läget sådär? Och jag kanske inte alltid heller tänker på att skriva så, men jag har mina ljusa stunder ibland, det vet du väl. Nej, men alltså, ibland lyser det upp så här. Nej, men och då tänkte jag så här att som jag sa från första början, ta den tid du behöver, ta så som du känner det, liksom. Jag är bara glad när du är här, men det viktigaste är att du mår bra. För jag vill ju inte att någon ska må dåligt och känna sig tvingad att göra saker. Alltså, förstår du vad jag menar? Fast jag vet att du inte gör det, för att du gillar ju att göra det här. Jo, men vissa saker nu senaste kändes lite påtvingade. Alltså, men att tacka ja till
vissa saker som folk bara, men ska du följa med på det här eller ska du göra det här eller ska vi hitta på någonting, så var det som så här många gånger, okej. Men ibland förstår inte folk Ja heller visst. riktigt. Men innerst inne så kanske man kände bara, fan, jag orkar inte, jag pallar inte, jag vill vara hemma, men samtidigt har jag dåliga samvetet, jag kan inte säga nej. Men det måste du träna på. Nej, och det är ju det jag har gjort Ja. och det är ju det som är Det är det nu som är liksom, skitbra. det är det han öppnade upp i mig att ingen kommer ta illa upp eller ingen kommer ta det på fel sätt om du bara Och säger gör de nej. det, så För alla har vi bra stunder och dåliga stunder. Alla har vi rätt att vara trött och säga att ja, men vet du, det har varit skitmycket den här veckan. Jag vill bara vara hemma. Sen det som är viktigt också, det är att hålla de här rutinerna och sovtiderna. Alltså inte gå och lägga sig kanske klockan 12, 1, 2 på natten om man börjar 7 på morgonen. Eller så, för att du hinner inte få den vilan, kroppen varvar inte ner. Nej, och det är ju det. Jag går ju och lägger mig, som jag har sagt många gånger, alltså väldigt tidigt. 7:30, 8 och så ligger jag. Efter blod. Ja, efter blod. Sen tar det väl en halvtimme när jag somnar. Ja. Då kliver jag ju upp så här 3, 4. Beroende på vad jag gör. Alltså ska jag få träna eller ska jag liksom få jobba. Men det är ju där i kring. Så att jag menar, det blir mycket om jag kommer hem 10. 9 på kvällen, då är det redan midnatt i min värld. Ja. Men hur har träningen hjälpt dig då? Ja, det hjälper ju att liksom, ja, man blir ju piggare, man blir piggare och det liksom, det släpper ju mycket i huvudet. Sen är ju kosten viktigt också. Jo, självklart. Allt där hänger ju ihop. Ja. Det är liksom, man behöver inte vara raketforskare för att fatta. Sover du dåligt? Äter du dåligt? Allt hänger ihop. Allt hänger ihop. Stressar du mycket? Tar du inte den här vilan du behöver för att kroppen ska återhämta sig? Det är bara att se på mig. Jag är som en nalle. Jag går i det på vintern. Och börjar vakna nu. Jag börjar vakna nu på våren. Nej, men det är ju, sen är ju det här vädret, alltså det här klimatet här uppe, och det vet vi ju. Man blir ju lite mer deppig, säga. Vi har ju mörkt 5 månader om året. Jo. Men nu har det ändå varit lite mer ljusare. Ja. Alltså konstigt nog. Ja, jag är väldigt förvånad för att till exempel lördag, jag hade ju strålande sol. Jo. Södra Sverige, Stockholm. Lillebrorsan bara, och så, vad är det här? Det snöar. Jag bara, titta, vi har strålande sol här. Ja, nästan ingen snö kvar. Ja. Nej, och det är ovanligt för den här årstiden. Jo, det är ju det. För att om man märker det här för varje år, alltså det blir ju kortare vintrar och sådär. Visst, jag klagar inte, men ja, vi måste ju tänka på kommande generationer också kanske lite grann. Ja, absolut. Och vet du vilka som har börjat komma tillbaks? Vilka? Mina bebisar. Vilka bebisar? Måsarna. Du vet ju att jag har ju Butter och Mona som kommer varje sommar. De sätter ungar på taket där borta vid Svekohuset. Och jag lägger mat åt dem och de hoppar upp på räcket på balkongen. Ja. När jag står ute ställer de sig där och bara står, eller har jag gått ut och de inte hinner och jag går in igen, då ställer de sig där och bara pip, pip, pip och låter. De bara, José, vart är du? Ja. Men de kommer ju direkt så fort jag går ut så kommer de. Och det är alltså jag gillar ju dem, jag tycker att de är så jobbiga ändå. Och att de kommer ihåg. Ja. För de kommer ju år efter år. Så att, och nu kanske det inte... Du får en sån här brevbärarmås. Ja. Istället för en brevduva. Ja. Det kanske inte är Mona Butter som kommer och föder den. Ja. Men det kan ju vara deras barn. Och de bara, där kan ni åka för där får man mat. Han är snäll. Nej, men jag gillar djur så det är sånt. Ja. Och det skadar inte att ge dem lite frö. Nej. Åh gud vad jag börjar hosta, ursäkta. Jaha, men
Vad har du tänkt nu då här framöver? Hur med jobb och sånt där, tar du på dig lika mycket? Nej, alltså jobbet är ju jobbet, det är ju varje dag densamma. Men det här har ju fått mig att tänka inför sommaren. Mm. För vi kör ju en sista sommar på golfen. Ni gör det? Ja. Okej. Så att jag har ju tagit ledigt Ja, från sista veckan i maj till september för att kunna jobba golfen. okej. För att det inte ska bli dubbelt. Mm. För annars är det 40 timmar på golfen och så är det 40 timmar 40 timmar på. 80 timmar i veckan. Det är ganska mycket. Ja. Och vi är inte 20 längre. Nej. Men vad heter det, när öppnar ni golfen då? Sista helgen i maj. Sista helgen i maj. Och Yes. Golfängen, sista helgen i maj, om vädret tillåter. Nej, vi öppnar oavsett. Ja. Okej. Ja. Då vet ni. Går ni dit så får ni träffa Karla i hög egen person. Precis. Och då ska vi ha burgare för 20 spänn den dagen. Ja. Så det är bara Det kom. är bara att gå dit. Ja. När öppnar ni sa du? Sista helgen i maj. Tid. Jaha, tid. Klockan 11. Klockan 11. 11 till 21. Om jag kommer 10-11 så beställer jag 20 burgare. Och då sitter jag och väntar. Och jag ska sitta där hela dagen. Jag skojar. Nej, men, En burgare på timmen så. ja. Så bara, hej Karla, hur går det? Behöver du hjälp med något? Nej, men då vet ni gott folk. Så att det blir jag som är hela sommaren. Yeah. Jag kommer ha någon enstaka dag ledig, men det blir mest jag. Okay. Så. Men det är ju bra. Det är ju kanske inte lika stressande på så sätt som... Jo, alltså, det är det, men samtidigt är det ju kul. Det är sommar, du får njuta av det fina vädret. Jag tycker fina vädret inne i grillen, varmt som satan. Ja, Flippa hamburgaren, det är skitfint hörru. Ja, det är ju fint. Jag får grillbrunst så här. Ja. Mm. Nej. Men då kanske vi kan ha någon liten överraskning till lyssnarna. Men det får vi prata om. Ja, absolut. Så att, nej, men det kommer mycket förändringar på golfen. Vi kommer en ombyggnation inne och vi ska... Men gud förbannad, just det. Matmomsen har ju sänkts till 6% när man hämtar. Men vi har även, vi kommer ha, vad heter det, självkassa, alltså, så du kan flippa själv som på Max. Ja. Expresskassa heter det. Och även via mobilen och så man kommer kunna beställa. Ja, men ni kommer hålla, ni har de här, alltså typ om folk hämtar istället för 12-6% och typ där. Ja, alltså det är precis som överallt. Och sen kommer vi även ha samarbete med Foodora också, så det kommer vara. Men jag tycker att det är lite jävligt mot restauranger faktiskt. Att bara för att du hämtar mer i maten, du ska betala 6% mindre. För det kostar ju personal, det sänks ju inte. Visst, matprisen sänks ju lite grann när man handlar. Jag tror att det har att göra med att när du äter där så har du ju den här personalkostnaden på servicen, på att ta hand om det du lämnar efter dig. Vare sig om det är sopor eller disk eller vad det är. Och det här måste ju som... Och det kostar ju. Ja. Den största kostnaden att driva något sånt där, det är ju personalen. Så att jag tycker att det borde ha varit, alltså 12% tycker jag ändå det är bra. Så att man borde ha haft kvar det på restauranger i alla fall. För nu är det ju många, du har inte följt sociala medier på ett tag, men jag har gjort det. Och man ser att folk försöker hitta på sätt att äta på restaurang, men ändå som att de tar med sig maten. Alltså man bara vill snåla jävlar alltså. Ja. Alltså visst, ekonomin är väl inte det bästa för alla, men ändå, man måste ju tänka på företagen också. Alltså, ni sliter ju arslet av er för att få det att gå ihop. Plus att ni har ju massa kostnader. Jo, så det är är det. inte gratis. Nej. Alltså markhyra, allt, super, personal.
Allt kostar. Mm. Men då hoppas jag att nu när det blir 6% att folk sätter handen på hjärtat och dricksar lite bättre. Ja, men som sagt Man måste ju tyvärr följa den här lagen. vi är nöjda så länge folk fortsätter komma till oss, precis Ja. som det har varit hittills. Och som sagt, till de som har varit oroliga, för vi har haft många stamkunder som har varit oroliga att det är någon som har köpt det. Okay. Men så är det inte, utan vi kör sista året. Ja, Förhoppningsvis. Nu har du dementerat, ingen har köpt det. Nej. Ni kommer att hålla på ett år till. Vi har pausat köpen, alltså försäljningen på grund av att vi måste starta redan nu med planering av menyer och inköp och allt sånt där. Alltså. Det är ju inte så att du går dit och öppnar och så. Nej, många tror ju det. Men... Det är därför jag säger det. Ja. Det är helt sjukt. Ja. Nej, och just det här hitta personal och det är ju mycket som behövs göras. Och där på golfen så är det ju, alltså banorna täcks ju inte så att de måste ju rengöras. Varje bana tar en timme att rengöra. Det är 18 banor, det är 18 timmar. Så att bara där är det ju som jättemycket. Så 2 heltider nästan. Ja, och sen tar det en halv dag att plocka upp alla löv som faller från alla träd som är inne i området. Så att så är det ju många andra saker också. Du borde skaffa en robot. Ja, man önskar sig robot till allt. Ja, som du säger, gör det. Plocka kottar. Plocka kottar. Nej, men det är ju bra. Men det är ju bra för ungdomar som söker extra sommarjobb och sånt där också. Jo, fast i år som sagt, eftersom det är sista året, jag har tagit ledigt från jobbet, det blir bara jag som jobbar och min äldste son. Så har vi en anställd till. För att ni har ju ändå haft bra ruljans och ni har haft bra med personal och sånt där tidigare. Jag tänker, ni har ju som ändå gett de här ungdomarna som kanske kommer ut på sitt första jobb. En start. Den här tjejen, hon är faktiskt lilla syster till en av våra tidigare anställda. Hon jobbade 3 år med oss. Hon började väldigt ungt och nu har hon ju fyllt 18 och är på väg att fylla 19 och har ju skaffat sig ett heltidsjobb. Men då skickade hon lilla syster. Så vi har tagit emot lilla syster. Ja, men det är ju bra. Då vet ni också vad ni får. Jo, precis. Förhoppningsvis. Och hon vet ju vad hon får också. För att hon sa det, jag sökte till för att min syster har sagt att ni är en bra chefer och sånt där. Ja, det är ju bättre att ta någon som blir rekommenderad, någon som har jobbat där, än att plocka upp någon från gatan bara typ sådär. Och då måste vet du inte. Jo, men hittills har vi faktiskt haft bra ungdomar. Och det är ju jättebra. Du kanske hörde den här avsnittet med grekiska. Jo, faktiskt. Och jag tyckte det var riktigt, riktigt bra. Så jag skickade dit mina unga. Jag bara, dit måste ni åka och söka jobb. Ja, men han är jättebra. Alltså, och jag blir väldigt förvånad faktiskt. Alltså att eftersom det är restaurang. Att alla är ju inte så pass som ni är, som han är och sådär. Att ni tänker på personalen. Jag fick ju faktiskt höra senast i helgen att min mans brors dotter, hon går ju 8 precis som min nästa äldsta. Så de är ju inne i det här med 2 veckors praktik. Och hon hade fått där. Ja. Så jag bara, jaha. Men jo, vi var dit och käkade och så frågade jag som bara på förbi vägen. Har du någonting att henne? Ja, men visst. Han hade fixat det på en gång. Så jag bara, han är ju jättebra att göra med sådär också. Så att, och man ser det när man kommer dit också. Man ser att personalen trivs och sånt där. Och att det är bra harmoni ibland. För du vet ju själv också hur det är. Man kommer in på vissa restauranger och ställen och så. Man ser personalen typ släppa fötterna efter sig för att de tycker att det är jobbigt. Här är det inte så. Nej. Här, så fort du öppnar ytterdörren så står de ju i stort sett och väntar på det. Bara, hej och välkommen och typ allt sånt där. Jättebra service. Jag rekommenderar det faktiskt. Ja, jag vill få dit. Och jag kan säga så här. Du får mycket mat för pengarna fast en finare. Det är ju inte som en pizzeria eller
en korvkiosk eller hamburgerrestaurang eller någon annan. Utan det är en fin restaurang. Men ändå alltså håller de bra kvalitet, bra portioner, bra priser. Och han sa det, jag sa det, gud vad mycket tzatziki jag fick. Han bara, ja, gästerna ska gå mätta härifrån, sa han. Jag har ju som sagt själv inte varit där än. Nej. Jag ska dit, men jag har inte varit dit än. Men efter avsnittet du gjorde så rekommenderade jag den till alla mina kollegor. Så en av dem hade varit dit med sin tjej för att hon fyllde år. Och han sa, fan Karl, vad bra det var. Alltså, det var riktigt god mat och riktigt bra. Och hon var också skitnöjd. Jag bara, vad bra. Och så har de en liten sån här grej att om du bokar om någon fyller år, då stoppar de svenska flaggan på bordet och lite sånt där. Gör lite extra fint sådär. Och det kostar ju inget extra. Nej. Men jag kan säga, går du dit och käkar, du kan ju välja potatis, pommes, ris, bulgur, alltså allt möjligt som tillbehör. Men du måste testa lammet. Och jag hörde att den var riktigt bra. Och det är inga små spettar heller. Alltså det är 2 eller 3 stora spettar, alltså rejäla. Jag tänkte först, jag bara, åh gud, du vet, som kille. Man bara, men de där 2 spettarna, det äter jag på en tugga typ. Men jag var riktigt mätt, alltså det var till och med att jag lämnade lite grann. För att det var, man tror inte, du vet, man ser, man bara, ja. Men här var det mycket mat, alltså det var så att du får, och det är inte dyrt. Alltså det var, jag tyckte att det var riktigt bra. Ja, när jag hörde det att det var det, jag har också hört bara bra grejer. Så sagt, jag rekommenderar det själv, men jag fick bara höra bra grejer. Ja, men det är ju bra. Vi kanske ska spela ett till avsnitt där. Men jag tänkte så här, kommer du ha Completos i år? Nej. Vad säger du? Nej. Karla. Nej, men avokaden är så jävla dyr. Nej, det är inte därför, utan min man älskar ju statistiken som typiskt svensk. Lever på statistiken. Och statistiken visar att det säljer inte så mycket. Nej. Så att då tar vi bort det. Ja, nej, men det är ju, man ska ju inte ha grejer som inte går. Alltså. Nej, så i sommar blir det som sagt, ja, vi har valt ut det som egentligen säljer mest. Ja. Kommer ihåg glass, bananasplit, våfflor med glass, milkshake. Sådana här lite som lyxshakarna. Ja. Nice. Och så sen, men vanliga burgare och kebabtallrik. Ja. Hörde du, faktiskt, jag var ner till mamma. Heter Jocke. Och han berättade han bara, har du hört vad de ska göra nere vid tågstationen? Men gud vad jag får hicka, jag får alltid hicka när jag dricker energidricka. De bara, de ska riva Givegrillen. Jag bara, vad fan säger du? Jag bara, det borde ju vara K-märkt. Typ. Alltså, förstår du? Ja. Nej, men de ska ju bygga ut hela tågstationen. Det ska bli hotell och det ska bli allt. Så grillen ska vara inne i själva lokalen. Jaha. Jag bara, alltså de har ju mycket mark åt andra hållet. Måste de ta precis det grillen är? För jag tycker grillen, det är liksom en lule, vad ska man säga, alla känner till Givegrill. När det kommer till men det är väl så, allt måste ju bli fancy. Men det där är lite så där tycker jag. Folk idag är ju fancy, allt ska vara fancy. De låtsas att vara fancy. Så, ja, men då måste man ju hänga med i tåget. Jo. Det är ju ändå tågstation. Jo, men tänk dig, det där har de ju snackat om för 20 års tid nästan. Ja. Och nu, man bara, men nej, Givegrillen försvinner, alltså själva koken och allt det där. Men den försvinner ju inte, den blir ju bara finare. Nej, men det blir inte samma. Fancy. Jo, nej, inte fancy. Det blir Givegrillen bling bling. Ja, bling bling, det är Givegrillen. När man går dit så får man ta med sig tjocka plånboken. Ja. Kommer det att bli. Nej, men de försöker faktiskt. De har riktigt bra priser där också.
kristallkronor och Ja, det och kommer bli grejer. som. Det ska Och vara hotell där, så tänker har jag. du där en där som går med väst och fluga och viker. Och så tutar med läpparna och så bara. Så är riktigt Östermalms. Men vad ska de göra med alla, vad heter det nu? Grejer. Nej. Alla fina klienter som hänger där. Ja du. De har ju gropen. Jag tänker om det blir alltså hotell och det är tänkt att det ska bli mer större och finare och sådär. Vad ska man göra med all klientel som hänger Som har där? hängt där i alla Ja, dessa år. som använder tågvagnarna för att sova. Och... Ja, men många har ju flyttats ut alltså till gropen, du vet. När man kör ut från tågstationen. Det stora trädet, det kallas ju för gropen. Där sitter de, där har de en bänk och lite, ja. Där sitter de och hänger. Jag tror att det kommer att flyttas mycket till Floranskulle mer. Så som det var förr. Alltså. Men förra sommaren faktiskt så såg jag att de sitter ju väldigt mycket där i gropen. De går ju dit och det är ju liksom, de stör ju som inte folk där heller. Nej, jag tänker mig för att när jag jobbade på hotellet så sa ju väktarna vi hade att de måste ju åka med jämna mellanrum alltså till vagnarna för att de... Ja, men så har det alltid varit, du vet, man fick ju alltid köra ronderingen där nere och man körde ju typ på vardagarna så fanns det ju något som heter Cityringen, om du kommer ihåg. Då var det alltid, nu är de ju de här som är på Smedjan som går runt i vissa butiker, men förut så var det ju uppdelat. Då var det ju ena bevakningsbolag och den andra, men då hade man ju Smedjan eller Vasa City, Domus och hela Storgatan om man säger så. Lens och allt där, biblioteket, tågstationen, Gloet. Så att det har ju alltid varit, man fick ju åka dit flera gånger om dagen. Ja. Det är ju väldigt, och det har ju alltid varit så. Det är liksom en liten, de välkomnar ju folk till Luleå. Det är ansiktet, Luleås ansikte. Ja. Utåt. Ja. Det är det första de ser när de kommer med tåget. Nej men, och så sen har du vet att du har ju en campinglokal lite längre bort efter parkeringen. Jag vet inte om de kommer att bygga ända ut dit eller hur det blir, men det ska tydligen renoveras allt där. Ja. Men då undrade jag, för jag kommer inte ihåg riktigt, men det är några år sedan. Jag hörde ju att tågstationen var ju K-märkt. Då kan man ju inte riva det. Nej, du kan inte riva, men du kan förbättra. Ja, men nu skulle de ju bygga alltså Bing. Jo, men jag tänker att om de förbättrar, alltså det finns ju vissa regler du måste följa. Du kan inte riva, men du kan ju bygga på vad det redan är och liksom göra finare utvändigt. Jo, så de kan ju behålla väggarna nere och sen göra upp och sen ändå, utöka lite åt sidan och så. Jo, för jag tycker ändå att det är charmigt. Det är en charm med stationen. Jo. Och så där, för den kommer jag ihåg sen man var alltså liten och man var där nere och sprang och typ var på Givergrillen och köpte glass och grejer. Och, så att, nej men det är som alltid någonting som den syns. Man säger så, den är ju gul. Ja, verkligen. Nej men vad kul att ni ska köra golfen ett år till. I år ska jag faktiskt komma och golfa. Det är bra. Man behöver inte åka till som sällskapsresan till Mallorca för att golfa. Man åker ner på golfängen. Ja, precis. Det finns vatten där också så man kan bada om man vill. Ja, det men kan man. Bisanrotterna. Jo. De vill man inte bada med. Nej. Sen har du ju bajsbadet på andra sidan. Sen har du ganska mycket virre där också. Det är många som fiskar där. Jo. Sen har du ju Lulsundet på andra sidan. Du vet att man har ju alltid sagt att det är avloppsvattnet som åker ut. Men så är det ju inte. Nej. Fast den brukar ju vara stängt ganska ofta för att det är inte med vattnet.
Men man vet aldrig. Nej, men det är ju... Men såg du det här faktiskt med SSAB? Jo. Marken. Det var ganska så här, oh shit. De har ju stängt ner nu allt. Ja. Alltså ingen får ju vistas där. Jo, grabben var ju där och jobbade ett tag. Och det han sa, de höll på att tömma allt och flytta och allt sånt där. Så att det blir ju ganska mycket. Men jag tror att det kommer att bli bra. Ja, förhoppningsvis. Om de inte, för tydligen så är det ju byggt på sunkmark. Eller något sånt där jag fattar. Alltså, det har ju inte varit bra mark utan de har ju fyllt på och på för att det ska bli. De hittar ju påsar, alltså soppåsar nedgrävda där och allt möjligt. Men alltså, jo, men det är ju för att folk måste ju samtidigt förstå att SSAB har ju funnits i många år. Och jag menar, när SSAB startades i Luleå, då inte tänkte man ju på miljön som man tänker idag. Och det är ju precis som på alla andra ställen där det finns gruvor. Alltså, då har man ju som så, men okej, vi har ett avfall, vad gör vi med det? Jo, vi gräver ner det. Och så täcker vi över det så vet ingen om det. Nej, men det är ju som, jag tänker så här, det är liksom sånt där man får ta nu. Nu finns ju tekniken. Jo, och tyvärr så är det ju så. Det är precis som där vi är, alltså på mitt jobb. Vi håller ju på att flytta, men när vi flyttar så behöver de ungefär 1,5 år på sig för att sanera allting. Och där har det tydligen tidigare, före oss har det varit, Preem hade ju sitt ställe där. Så där finns det ju också jättemycket intressant nere i marken. Alltså nu är det ju asfalt och det är jättefint och det. Men börjar du borra ner och det, man kommer säkert att komma upp massa grejer där också. Ja, men det är industriområde, alltså vad förväntar sig folk? Men tänk dig, de bygger ju fan över gamla kyrkogårdar, gamla soptippar och allt möjligt, så att det är ju inte så konstigt att man hittar grejer när man börjar gräva. Nej, och allting, alltså alla saker, alla metaller, alla ämnen utsöndrar ju olika gaser och olika saker, så är det ju. Och det är ju liksom, det är ju bra att man tänker på det nu i alla fall och försöker förbättra. Det är ju som du säger, till och med alltså vi människor utsöndrar gaser. Och jävla riktiga gaser ibland. Jag menar inte sådana gaser. Jag menar när man redan är död. Alltså, då är det... Så jag menar, gräver du upp alltså där det har varit en massa lik, då kommer det ju att komma lukter och gaser och grejer alltså, som samlas på sig. Och det luktar ju inte många. Nej, det gör ju inte det. Så att det är ju... Men det är ju så, alltså, det är ju som med allt, alltså samhället utvecklas, företagen utvecklas, alltså allt. Och för att ska vi bli bättre så måste man ju utveckla. Jo, jag tänker att visst, det är jättetråkigt det här som hände på SSAB och det är jättetråkigt att det drabbades så många innan man liksom tog tag i det. Men samtidigt så tycker jag att det måste öppna upp ögonen för alla. Att var mer försiktig, använd det som finns. Jag menar, idag vi har gasmätare, vi har utrustning, vi har jättefina masker, vi har jättefina skyddskläder. Men använd det. Är man osäker, använd det. Alltså, Men tänk dig bara när jag jobbade i bevakningsbranschen. Jag jobbade på vissa stora företag. Jag har varit bland annat där ute sen för folk och lite annat sånt där. KF-laget med rondera och sådana grejer. För inte ens på den tiden, och nu snackar vi, vad kan det vara, 15 år sedan säger vi. Mellan 10-15 år sedan. Då fanns inte det lika mycket utrustning som det finns nu. Nej. Vi fick ju gå utan gasmasker, alltså utan masker och skyddsdräkt. Och vi gick igenom målerien och vi gick, alltså där de hade alla de här kemikalierna och sånt där. Men sen är det ju lite grann så här också att det handlar ju om att företagen ska göra vinst. Jo. För jag kommer ihåg när vi sa när jag jobbade ute på LTU. Vi hade ingen radiosignal nere i kulverten. Och hände det någonting, alltså tryckte på ett överfallslarm. Lycka till om den kom ut alltså.
Det var ju liksom så att man måste ju tänka på personalen. Man kan inte bara tänka på vinster hela tiden. Nej. Som många företag gör, tyvärr. Och det är det jag menar, att jag hoppas att det här öppnar upp ögonen för att man tar saker på allvar och använder det som finns i förebyggande syfte. Ja. Istället för att liksom behöva ångra sig som nu. Att oj, stackars gubbar. Ja, för herregud liksom, det är ju ett människoliv. Det blir, alltså det är mer värt, och i slutändan kan det bli superdyrt för företagen bara för att de måste snåla under en viss period. För de är skadestånden och där de kanske måste betala. Sen är det ju inte bara det. Alltså jag är ju kanske vandrande exempel, om man säger så. Att min mesoteliom, det får ju bara på grund av asbest. Och på de här ställena, när jag pratade med de här som vet om, kan det här, de sa det är ju ställen som är byggda 60-70-tal. Det var asbest. Asbest förbjöds ju på 80-90-talet, om jag inte minns helt fel. Så att, och det tänker man ju inte på. Nej, det är mycket man inte tänker på, men som påverkar väldigt mycket. Och alltså, jag säger så här, pengarna är inte allt. Nej. Man ska bry sig om sina anställda och det är därför ni ska lyssna på och åka på golfängen och titta hur man behandlar personal. Och på grekiska och titta hur man behandlar sin personal. Nej, men alltså skämt åsido, det man blir nästan lite irriterad ibland på hur företag, alltså stora företag, behandlar folk. För det är inte som små företag. Alltså. För samtidigt måste jag säga att jag kör hatten av med det företaget jag är i just nu. Det är ett väldigt, väldigt stort företag. Alltså det är ju enormt Sverige över. Men hittills så tycker jag att det är nog ett av de bästa företagen jag har varit på. Alltså även om de är så stora så är de mån om sina arbetare. Det är det jag menar. Alltså, det finns ju, men de här företagen som där du jobbar, och småföretagen, för det är väldigt sällsynt, alltså i alla fall i de företagen jag har jobbat på, att personalen och det var det mycket så här, de fick ju bonusar på budgeten. Så att då tänkte man inte så mycket på personalen. Alltså jag kan säga så här, vi har inte det. Nej. Vi har inget bonussystem eller så. Vi har inte dåliga löner. Men vi har det som är viktigare. Och det är ju liksom att ledarskapet på vårt företag är ju väldigt mån om oss allihopa. Och det är liksom som det här med min chef, att jag ser att Karl mår dåligt, men vi skickar henne till företagshälsan oavsett vad det kostar. Och det är så det ska vara. Och det är som så här, men mår du bra nu? Alltså, jag bara, alltså nu är det färdigt, nu behöver jag inte något mer. Nej, men jag ska begära en uppföljning om 6 månader för att jag vill att du ska må bra. Och det ska de ha en stor eloge för alla gör inte det. Nej. Och jag säger så här, det är ju egentligen, om man tänker efter, företaget är ingenting utan sina anställda. Nej. För det är ju ni som är hjärtat i företaget, om man säger så. Det är ju ni som driver runt den. Så att cashen kommer in. Nej, men så är det ju. Så är det ju. Och det är samma sak där. Alltså vi har ju många tillfällen sagt att men det här funkar inte riktigt. Vi hade behövt det här. Ja. Det tar inte lång tid innan vi får det. Och det är ju bra. Då är det som så att det finns inte det här som jag var van vid inom kommunen. När man jobbar inom vården. Att men vi hade behövt det här. Det finns inga pengar. Nej. Vi hade behövt det här, men det finns inga pengar. Nej. Och det är som så här, okej. Jag är allergisk, jag behöver speciella handskar. Nej, tyvärr, du får klara med de som finns. För de här andra specialhandskarna mot allergi, de är för dyra. Ja. Vi har inte råd, huset har inte råd. Nej. Och det är som så här,
Jaha, men okej. Och så får man skitlön dessutom. Mm. Och så kommer man till ett företag där man bara, du, alltså mina skor känns lite obekväma. Men åk på en gång och hämta nya. Prova allihopa som de har på butiken och ta de som passar och de du tycker är bra. Ja, och det tänkte jag ju säga okej. nu. Sen gnäller ju kommunen och vården, alltså sjukhusen och Mm. allt det här, att de har inte personal. Nej, Är det varför så har de konstigt? inte... Ja. Det Du är så, liksom, jag vet inte om du såg nu på tal om det att de skulle erbjuda ungdomarna att få körkort om de sökte till vårdprogrammen på gymnasiet. Det är som så här, varför locka ungdomarna med körkort? Lockar de istället med en högre lön? Använd de där pengarna till de så kallade körkorten till en högre lön. Vet du, vi ska höja lönen, ni kommer få, inte vet jag, 32-35 000 i månaden. Kom och jobba hos oss. Bättre villkor. Och då tänker jag lite grann så här. Det finns ju vissa som jobbar inom kommunen, alltså de här som är lite högre upp än de som är på golvet. Tittar man, och där kunde man ju läsa i NSD, de gör ju alltid en granskning på vilka löner. Alltså, herregud, vissa har över 120 000 i månaden. Ja. Hur många sköterskor får du på den lönen? Ganska många. Eller personal, alltså förstår du? Alltså, det är lite sådär, och sen gnäller de på att de får betala så mycket skatt. Nej, så lockar de, alltså de som redan jobbar inom vården lockar de med det här med att du får bra kvall. Ja, men alltså jag behöver inte kvall. Nej. Jag ska inte behöva jobba kvall ens. Utan jag måste jobba mina timmar och jag måste få en någorlunda bra lön utan att behöva jobba när jag är ledig. Och det jag tänkte på också när du sa det med arbetskläder och allt det här, det är ju ändå arbetsmiljö. Ja, men det är det finns ju lagar. Det är ju det. Det är det. Och jag tycker så här, satsa på personalen. Då får ni behålla personalen. Ja. Det är enkelt. Alltså, snålar du, ja då får du den personalen du betalar för. Sen kan man inte säga att personalen är dålig, för de gör jävla fint. Nej, bra absolut jobb. inte. Absolut inte. Och det är jättestarkt av dem som jobbar inom vården att vilja fortsätta jobba trots allt det här dåliga. Trots att det är dåliga löner. Trots att det är dåliga förhållanden och allt sånt där. Alltså, jag tycker att många måste jobba utan vikarie, många måste jobba själv. Nu när sommaren börjar närma sig är det jättemånga som måste liksom skjuta fram sin semester för att det ändå ska gå runt och de tänker på de boende eller de tänker på avdelningen. Tänk de som jobbar på sjukhuset, ja, men om alla skulle gå på semester, vad fan, ta hand om oss när vi blir sjuk på sommaren. Ja, alltså det finns ju inte. Det är ju bara att kolla. Jag tänkte ju på det här, du sa att företagen skickar dig direkt till företagshälsan. Du fick prata med en terapeut, psykolog. Hade du gått genom vanliga vårdcentraler, du hade ju fått vänta aslänge till psykiatrin, närpsykiatrin, för det är ju där man har terapeuten och psykologen. Man behöver ju inte vara koko i huvudet för att gå dit och prata. Det är inte det. Och sen, det är inget fel att man är koko i huvudet och går dit och pratar heller. Så att jag brukar ju gå dit så det är ju det. Och du är jättekoko. Jag är väldigt koko. Nej men alltså, förstår du, de har ju själv gått ut och sagt att de har ju inga personal. Nej, de har ju inte det. Och så sen när du är där, läkarna, du får ju ny läkare varje besök. De vet ingenting om det, för de läser knappt journalen. Eller så måste du betala privat. Ja. Jag vet ju han började gå hos en terapeut, han har ju fått betala privat. Och det är ju så här 1800 per timme. Ja. Inte fan, alla har inte råd med det. Och det är liksom, och man kanske tänker, ja men jag måste ta med råd. Och dra ner på annat för att kunna få den hjälpen jag behöver. Som jag egentligen har rätt att få genom regionen. Genom jobbet eller regionen eller vad det nu kan vara. Som vi betalar för redan.
Jo, precis. Så att det är ju, nej jag tycker så här, alla som jobbar inom vården, jag lyfter hatten av, eller kepsen av, för att ni är grymma, ni gör ett riktigt jäkla bra jobb. Utan er så skulle det inte funka. Nej, Och ni är nej. värda så mycket mer Mm. än det som är. Ja, absolut. Varför tror många går över till privata sektorn? Mm. Sen det var privat. Mm. Fast det går under regionen och sånt där. Men det är ju många delar. Men det är ju för att de har bättre arbetsvillkor. Många. De har bättre lön. Men då blir det ju ett glapp på det andra stället. Alltså, igen så är det inte bättre då att vi lyfter det som redan finns? Nej, att man börjar bli lite mer rättvis tycker jag. För att inom vården har det blivit på senaste tid har det blivit så här att det spelar ingen roll om du är undersköterska eller om du är vårdbiträde. Du får nästan lika mycket lön. Och då är det som så här, varför ska jag utbilda mig till undersköterska? Till exempel som i mitt fall, 3 år på gymnasiet. Läsa kurser som en vårdbiträde inte ens vet vad det är om. Alltså fått läsa psykologi, har fått läsa psykiatri, har fått läsa medicin, grundkurs och massa annat. Och de har inte det utan de bara kommer och så bara, nu vill jag jobba. Men du vet, det har märkt också. Det att vikarierna som går in och jobbar, som nu på sommaren, de får bättre betalt än ordinarie personal. Alltså, Det förvånar mig inte. Nej, men det förvånar det är ju mig inte rättvist tycker jag någonstans. Nej, och det är det jag menar. Det är inte rättvist. Men sätt istället en väldigt markant skillnad. Så att de som inte har utbildning vill utbilda sig. Åtminstone för pengarna. Om de inte vill göra det för liksom det här mänskliga. Men gör det för pengarna då. Men sätt en lön på, är du USKA? Ja men då får du så här 35, 36 000. Är du vårdbiträde då får du bara 20, 25. Du ska ju inte behöva jobba i över 10 år för att komma upp i de pengarna. Och det är inte många som gör det heller. Alltså som kommer upp i de. Det finns några få. Men om jag säger så här. Jag tycker att det har varit bra i alla fall att Luleå kommun fortsätter att erbjuda sina anställda att utbilda sig till undersköterska och allt sånt där, eller sköterska och så vidare. Fast regeringen tog bort det här bidraget som alla kommuner får för att utbilda personalen och behålla kvaliteten. De drog bort, och det är ju, alltså nu snackar vi mycket pengar. Att de drog bort det tycker jag, det är liksom hellre ha det kvar för kommunerna, för personalen. För det är ju också lite mål. Du får men samtidigt så vill jag också, alltså där vill jag som göra en instickare på att alltså det finns skillnad på undersköterskeutbildningen. Den undersköterskeutbildningen som kommunen har erbjudit, det är 1 års utbildning. Vi går 3 år i skolan för att bli samma USKA. Och det är där det känns lite så här orättvist, förstår jag menar? För att varför ska du läsa 3 år och den andra ska läsa 1 år? Läser i princip inte ens hälften av det den andra har läst. Och så ska de ha lika mycket betalt. Det förstår jag, men det är ju det här. Sen är det ju så här, när det är gymnasieutbildning då är det ju inte bara USKA utan då har du ju hela gymnasiala utbildningen som räknas in. Och det är ju typ 50%. Fast när du går gymnasiet, alltså när du går USKA i gymnasiet, då är det första året. Det är då du har de här grundämnena. Engelska, svenska, allt det här. Men 2:an och 3:an, det är ju bara medicin. Jo, och det får du vidareutbilda dig på. Grejen är så här, det är ju ett bra sätt att få personal intresserad om de vill byta yrke. Och vill bli kvar och satsa inom vårdyrket. Alltså förstår du vad jag menar? För att många kanske har jobbat inom bokföring eller restaurang eller någonting och läst på det och tänker att ja men får jag en utbildning här? Och det är inte bara att
du får utbildningen så där heller, utan du ska ju ha jobbat ett tag för att få den här möjligheten. Och då får du vidare ut med inriktning beroende på vad du jobbar med. Jobbar du inom till exempel socialpsykiatri, då får du den grundutbildningen först till undersköterska och så sen får du söka inriktning om du vill fortsätta med det. Och på så sätt tycker jag att det är bra, för att ska du gå universitetet för att plugga det nu, när du blir äldre och redan har pluggat och har ett utbildning säger vi och sånt där, då är det ju, för de kräver ju matte, engelska och typ alla de här. Du ska ju ha gjort gymnasiet, du ska ha dina gymnasiebetyg för att kunna plugga, för det är ju genom faktiskt universitetet bland annat och vuxenutbildningen. Ja, vuxenutbildning. Där du går där, och på så sätt tycker jag att det är bra också, för att du får ju chansen att vidareutbilda dig eller utbilda dig till det du jobbar i. För det är, om man säger så här, man märker på många ställen att de hade behövt folk med utbildningen. Alltså förstår du hur jag menar lite grann? Så att de som pluggar och tar den chansen tycker jag är ändå bra, för de jobbar ju typ jättemycket. Alltså de har ju sin anställning på heltid och sen får de plugga 3-4 dagar i veckan ofta. Alltså på plats eller på distans. Samtidigt som du jobbar, så att du gör ju både och du har ju samma lön. Det är det som är lite. Sen att de gick ju in med det här att alla undersköterskor ska bli, ha det som licens och så vidare. Och har du utbildningen, då tycker jag att det är bra. Då får du högre lön och då får du ju lite högre lön. Det är inte så att vi snackar om astronomiska summor, men du får lite högre lön och kanske blir mer intresserad att stanna kvar. Men det är det jag menar, det att den lilla delen borde vara ännu mer. För det är så du kan locka ungdomar idag att söka till det. För alltså de gjorde ju en sån här, de kollade en granskning gjorde de på ungdomar idag, vilka linjer som de väljer mest. Och det är liksom, det är såna här för att bli, för att jobba på bank eller jobba som bokförare eller alltså jobba med ekonomi. Och det är för att det är de yrkena som enligt ungdomarna idag är de som betalar bäst. Så att alla ungdomar jagar ju där pengarna är. Men vill ni ha ungdomar till höj lönen och håll inte på med att ni ska få körkort. Nej, det är ju okej om du går fordon och sånt där. Där tycker jag, där behöver du körkortet för att du jobbar ju med bilar. Visst, här ska du köra om du vad heter de här som åker hem till folk? Inte hemsamariter, vad heter det? Personlig assistent. Nej, inte personlig. Hemtjänsten, så heter de. Hemsamariter hette de ju förr, när vi var små. Jo, nej, så att då har du ju redan oftast körkort som vuxen eller som äldre. Men jag tycker så här, det är ju på ett sätt är det bra också att de erbjuder de här utbildningarna, för att tänk alla de här som har varit arbetslösa eller blivit arbetslösa kanske få en chans att komma ut på arbetsmarknaden igen. Och då kanske vi ska nyttja de människorna mer. Alltså, och locka dem också, inte bara ungdomar. För många ungdomar tar ju de här jobben under sommaren eller springvickar då och då och sånt där. Men det är ju inte säkert att de stannar kvar. För att de har kanske en tanke med att plugga vidare till något annat. Och det här är bara ett steg i processen, om man säger så. En bro. Ja, och då är det ju bättre att man satsar mer på de här som kanske är lite äldre, som kommer in och jobbar också och får möjligheten att ta en utbildning. För är du arbetslös och är du, säger vi, 40-50 års åldern eller 50 år, inte är det många som vill anställa dig då. Nej. Så att då har vi ju, annars kommer vi ha jättemånga, alltså arbetslösheten är ju jättehög i Sverige nu.
Alltså tänk, det är 600 000 som är arbetslösa. Så att det är ju på ett sätt, det är ju som, det blir lite win-win. Men samtidigt, alltså, nu tänker jag bara högt här. Du säger att det är så många som är arbetslösa, men när du går in på Arbetsförmedlingen så finns det så mycket jobb. Ja, men varför? Alla är inte kvalificerade till jobben, för de har för höga, men alltså många jobb är ju så här, ja men typ Donken, Sibylla, ett lager där du behöver B-kort och liksom. Ja, men grejen är ju så här, det är ju, de jobben riktar sig mer mot alltså ungdomar, ungvuxen lite grann, men inte kanske för någon som har familj. För lönerna på Donken är inte de bästa. Lönerna där är inte de bästa. Alltså du har lika mycket lön nästan som när du stämplar. När du jobbar på Donken. Alltså förstår du? Du försörjer inte en familj på det. Och då är du sen är det ju många som jobbar och kraven har ju höjts väldigt mycket. Men alltså arbetslösheten har ökat så pass mycket. Alltså att det är över 600 000. Så här högt har det inte varit på jag minns inte när. Och då tycker jag man ska ju inte ta bort grejer, utan man ska ha kvar möjligheten att folk utbildar sig. För många utbildar sig inte heller vidare. Det finns ju jättemycket jobb, alltså vissa jobb. Men de flesta, ja men då ska du kanske vara arkitekt eller byggnadsingenjör eller det och det och det och det. Alltså kraven är ju för höga. Till och med om du ska jobba inom kommunen eller städ eller vad det nu kan vara, så är det höga krav. Alltså de kräver gymnasieutbildning, de kräver körkort, de kräver det och det och det. Alltså förstår du? Och alla har ju inte körkort. Alla har kanske inte gått färdigt gymnasiet. Så att man kanske måste tänka på att okej, de är som att gå universitetet och allt det här. De kommer kanske vidare komma till de jobben sen. Men utvecklingen går så fort fram. Och det finns ju, alltså drar du ner på utbildningsplatser, hur ska du få den kompetensen du behöver? De söker ju kompetens utomlands. För nu du kan ju sitta i Nya Zeeland och jobba åt ett svenskt företag genom din dator. Det är ju liksom, och hur många i, vad ska man säga, över 50 år har de här utbildningarna eller kan datorerna så pass bra. Och de är inte så attraktiva på arbetsmarknaden heller. Alltså förstår du vart jag vill komma lite grann. Så att man måste ju som tänka att vi kan inte ställa orimliga krav när vi tar bort möjligheten för dem. Alltså förstår du hur jag menar? Jo, jag förstår. Många av de här jobben som du kan ta bara så där, och att man säger att det finns mycket jobb, men det är bygg, det är målare, det är elektriker, det är blandat kompott, men det är mycket inom IT. Det är mycket inom myndighet. Alltså visst, vi säger till exempel om du ska jobba på SOS. Du ska ha socionomutbildning. Kan man inte då tänka lite grann, okej, du ska ha en utbildning, absolut. Men att man ser också lite grann vem personen är. Vad har den personen för erfarenhet? Jo, men det är ju lite det jag menar. Att varför? För det är ju lite det också. Hur är man som person? Hur pass kräsen är du? Alltså är det så här att du liksom stänger dig för allting och bara, nej men jag ska bara jobba på kontor. Men då kan det ju bli jättesvårt att hitta någonting. Alltså du måste ju vara lite mer öppen för vad som finns. Och det finns ju. Men vill du jobba på kontor, du har ju sådana här försäkringsbolag, typ Folksam. Ja, men du kan jobba som utredare till exempel. Eller du kan jobba med skadeanmälan. Du kan jobba på Försäkringskassan som sådana som kollar bidrag och grejer. Men de kräver ju ändå utbildning.
Det är ju det som är grejen. Alltså, jag kollade ju till exempel ett jobb på, vi säger SOS nu. Socionomutbildning. Ja, men till exempel, ska jag då gå 4 år på universitetet för att utbilda mig till det? Om de 4 åren när jag har min utbildning, då kanske jag är för gammal för att få jobbet. Då vill de ta in någon yngre. Ja, vad ska jag då göra? Ja, då har jag skuldsatt mig i 4 år för att plugga. Och det är ju inte billigt heller att plugga. Nej. Och speciellt sådana utbildningar eller inom psykiatrin, det förstår jag ju, men inte som vårdare. Där kanske du behöver, där kanske man kan se hur är den här personen, vad har den här personen för erfarenheter, vad har den jobbat med och så vidare och så vidare. För att den personen kanske är mer lämpad än en person som kommer med en socionomutbildning. Fast det är inte alltid, för det är ju det man ser inom vården idag. Men man kan ju du har ju jättemycket folk som jobbar inom vården idag som inte är utbildade. Och många utav dem är ju inte för att vara där. Nej, men varför är det så? För att de tar in vem som helst. Ja. De tar in vem som helst, och det är det jag menar. Visst, du ska ju kräva en viss utbildning, men till exempel, vi säger du hade kunnat jobba som personlig eller som socialsekreterare utan problem. För du har den erfarenheten att utreda en familj. Du har ju varit med om saker. Förstår du vad jag menar? De här som pluggar en bok, alltså sitter och läser en bok, kanske saknar den här kompetensen att vara av erfarenhet. Utan de stirrar sig blind på den här utbildningen, men har inte den här andra erfarenheten som krävs inom vissa yrken. Alltså, förstår du vad jag menar? Jo, men alltså vissa yrken har ju faktiskt det, att du har rätt att räkna dina arbetsår som erfarenhet. Ja. Och det kan vara lika mycket värt som en utbildning. Jo, på så sätt, men fortfarande många av de här jobben som många söker, alltså det ser man, alltså vissa säger, alltså jag skickar söker 25 olika jobb oavsett om jag har utbildningen eller inte. Jag får komma på 3 intervjuer och jag får ändå inte jobben för att de tar de här som har utbildning, men jag kanske var mer lämpad fast jag inte hade utbildning. Och då kan man ju kombinera, då kan du ha socionomer till exempel inom socialförvaltningen som har utbildningen, för det behöver man också. Jag säger ju inte att man inte behöver utbildning, men du kanske kan ha en person som träffar en familj eller gör hembesök. Det behöver du inte vara socionom för. Alltså förstår du hur jag menar? Så att man måste ju kanske ge personer möjlighet och kanske ge dem en intern utbildning också. Och att man får gå som lärling kanske 1 år, 2 år. Och så ser man, för många är mer lämpade, och det vet både du och jag, inom vissa yrken än de som har utbildningen. De kanske kan med det här med lagarna och sånt där, men då kan de sköta den biten. Vi säger bara här i stan. De var tvungna till och med att ta in konsult, lägga ut det på konsultfirma för att de hade inte tillräckligt med socialsekreterare som kunde utreda eller träffa. Och vet du vad det kostar? Jo, det kan jag tänka mig. Då kan man ju lägga de pengarna kanske och satsa på 10 pers som vill jobba med det här, som är lämpade, som är erfarna genom livet. Samtidigt som du låter dem gå den här utbildningen. Alltså kanske inte de här 4 åren, men att du får en grundutbildning inom det, och så sen får du utveckla. Men då, annars kan du sitta och jobba som utredare, åka hem till folk, kolla hur de har det, hur det är, i samråd med den här socionomen då. Men jag tror specialist socionom. Jag tror att om du skulle ha så skulle du bli ganska mycket så här ifrågasättningar i olika yrken. För att det är som att säga så här, ja men jag har ju erfarenhet av kriminella livet, då kan jag lika gärna vara polis. Nej, men
inte så alltså, men jag menar när du har som polisutbildningen till exempel. Nu kommer de att få betalt för att gå. Mm. Det är ju skitbra. Jo. För det behövs poliser. Jo. Massor Med poliser. Men sen är det ju så här att om man läser ganska mycket och då är det många som bara, jag har sökt till polisutbildningen 5 gånger säger vi. Mm. Jag har jobbat som vakt, jag har jobbat med det. Men jag blir inte intagen på utbildningen. Mm. För att jag saknar det. Mm. De har för höga krav, alltså förstå. Alltså det är dit jag vill komma. Man kanske ska ha lite lägre krav, men låta erfarenheten som du får genom jobbet med hjälp av dina kollegor och så vidare. Och då tror jag att man kan bygga upp den här samhällsstrukturen med arbete och för alla är vi nya. Ingen kan ju allt. Nej, så är det ju. Och du kanske kan lära en som har pluggat till socionom någonting som inte de har lärt sig på skolan. Alltså förstår du vad jag menar? Ja, nej, jag förstår. Och då kan man ju ta in dem som lärling kanske. Eller som att de pluggar samtidigt som de jobbar. Samtidigt så tror jag att det behövs från båda sidorna också. Men det är det jag menar, för att du kan mycket väl göra en sån struktur. Men du behöver ju också att den som söker inte är så kräsen. Och jag tror att mycket sitter där också. Att arbetslösheten har blivit så pass stor idag för att man har blivit kanske mer kräsen. Ja, inte riktigt i den utsträckningen man har sett för. Den har ökat med 4% de senaste 4 åren. 4-5%. Och vi har näst lägst högsta arbetslösheten i hela Europa. Jo, men det är det jag menar. Jag menar att du som person har blivit mer kräsen på att jag vill inte göra det där. Jag tänker inte göra det där. Jag vill bara göra det här. Och då är det som så här, ja men det du vill göra är kanske lite... Men då måste man ställa krav också. Ska du stämpla och rätt till din stämpling, då ska du ju följa de här riktlinjerna som vi har. Och för du får ju bara stämpla under en viss period. Men många sätter det här i system också. Ja. Väldigt många. Och rider ut på det hela livet. Jo, så det vet man ju många. Det jag menar är liksom kraven ibland är lite orimliga om man vill få in folk i arbete. Jag tror att kraven är orimliga från båda sidorna så att säga. Både från den som söker och från den som erbjuder någonting. Men man kan inte ta bort möjligheten för folk att utbilda sig utan att de ska skuldsätta sig för att... Nej, men jag tycker ju ändå att Arbetsförmedlingen verkar ju ändå ha ganska mycket utbildningar. Alltså, du måste ju komma till en viss period och vara arbetslös. Som jag förstår det, jag vet inte, jag har aldrig varit arbetslös. Men som jag förstår det så att har du nått en viss period så kan du bli erbjuden vissa vissa utbildningar. Men det är ju så. Men sen om vi tänker på ungdomar som är arbetslösa, som har gått ut gymnasiet och inte får jobb. Men de ställer ju krav, alltså väldigt märkliga krav på vissa för att söka. Till exempel, ska du ta ett busskort? Ja, men då ska du ha det och det och det och det. Ska du köra taxi, då ska du ha det och det och det. Eller ska du göra det så ska du köra, säger vi, utbilda dig till elektriker. Ja, men då måste du ha den och den utbildningen innan eller ha gjort gymnasiet färdigt. Alltså förstår du, det är som att man sätter bromsar. Sen är det ju givetvis upp till människor. Människor är ju väldigt kräsna. Människor vill ha allt serverat på silverfat. Oftast. Men samhället eller regeringen och det, de kan ju inte bara ta bort grejer bara för att de tycker att det kostar för mycket. Nej, för absolut inte. Det kommer kosta ännu mer i längden. Jo, självklart. Och med det, Karla, avslutar vi. För tiden rinner ut. Du, det har varit superkul att ha dig här. Tack, det har varit kul att vara tillbaka. Och jag hoppas att du kommer tillbaka när du orkar och känner dig bra.
Och som vi alltid avslutar. Behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Kärlek och respekt. Och på återseende. Tjingeling. Hej hej.